1, 2, kör! Starten har gått i Bergsåkets första lopp. Till ledning går 3 Imported from Detroit. Galopp för 1 Hot Pride, för 4 Hope Solo, för 5 Red Sunshine. Även för 2 Enjoy Miss Clown, där var det markförlust, och också för 6 Vegas. 3 Imported from Detroit i täten. I rygg följer 9 Tanja Tandbro. Som tredje följer 8 Queen of Arkansas. Har det sin rygg 10 Rooftop Honey. Sen följer i andra spår 7 Galicia. Vi har en avancerande 6 Vegas. Med i klungan också 11 Manedock. 3 Imported from Detroit i täten kommer här upp till 500 meter, som passeras på 24,6. I rygg följer 9 Tanja Tandbro. Invändes som tredje stav och 8. Fram i andra spår har vi 7 Vegas, 6 Vegas. Vi har invändes. Diskvalificerad nummer 1, Hot Pride med Ove Lindqvist. Vi har invändes som tredje häst, 8 Queen of Arkansas. Först i andra spår, 6 Vegas, har det sin rygg 7 Galicia. Invändes som fjärde häst följer 10 Rooftop Honey. Sen följer 2 Enjoy Miss Clown, med i andra spår där 11 Manedock. Klungan avslutas av 5 Red Sunshine. 3 Imported from Detroit i täten. Passerar varvet på 22,0. I rygg följer 9 Tanja Tandbro. Vi har först i andra spår 6 Vegas. Med rygg följer där 7 Galicia. Invändigt som tredje följer 8 Queen of Arkansas. Sen följer invändigt 10 Rooftop Honey i par med 11 Manedock. Avslutande paret har vi sen 2 Enjoy Miss Clown, 5 Red Sunshine. Galaferar 10 Rooftop Honey och även 5 Red Sunshine. 3 Imported from Detroit går ut nu på den sista bort i långsidan, följd i rygg av 9 Tanja Tandbro. Först i andra spår 6 Vegas, har det sin rygg 7 Galicia. Vi har sen på innerspår 8 Queen of Arkansas. Vi har sen på innerspåren återkommande 2 Enjoy Miss Clown. Det är drygt ett halvvarv till mål för 3 Imported from Detroit. Snett på utsidan ser vi 6 Vegas. Diskvalificering nummer 10, Rooftop Honey med Peter Eriksson. Vi har med sen i andra spår nu 8 Queen of Arkansas och fram via tredje spår en attackerande 11 Manedock som galopperar 6 Vegas. Då har vi lucka för 9 Tanja Tandbro. Via tredje spår attackerar också 8 Queen of Arkansas. Ur slutsvängen in på upploppet vi har på innerspår 3 Imported from Detroit. I andra spår har vi 9 Tanja Tandbro. Var längre ut i banan 8 Queen of Arkansas. De är på mitt på upploppet, det är 9 Tanja Tandbro. Det är 8 Queen of Arkansas. 9 Tanja Tandbro, 8 Queen of Arkansas. Det blir hårt mot mål, 9 Tanja Tandbro, 8 Queen of Arkansas, hårt i mål.